Bah. User left your channel. User joined your channel. Ciao, var lite adminproblem här. Hittar du någon? Ja, jag löper. Den är öppen nu. Ja, då kommer vi in i det här cellområdet också. Alert. Contamination scan initiated. Det är ett stort jävla valv här också. Jaha, det var till vattnet. Vart är det sista nu då? What? Här kommer de upp till övervåningen, tror jag. Ja, här är det stängt. Jag hittar den, tror jag. Ja, jag hittar den. Alert. Contamination scan initiated. Men då kommer man hit bort, tror jag. Hur kommer vi dit då? Öppna dörren här, öppna dörren igen. På hissen. Här. Ja. Om det är folk där uppe då. Han gick... Det är svart fortfarande. Han gick upp igen. Det är hinner inte. Yes!